Hur kommer din vardag att vara när mänsklighetens existens står på spel? Även om allt tar slut är en roman om vad vi människor ska göra när undergången har blivit vår vardag. Vart tar livet vägen när vi vet att varje sommar kommer att vara lite varmare än förra sommaren? Hur kommer ditt liv att se ut om 5 år, om 10 år? Hur kommer din vardag att vara när mänsklighetens existens står på spel varje dag? Den centrala konflikten i min roman är den som finns överallt omkring oss. Det vill säga, du har bara en planet, men du har också bara ett liv. Så jag hoppas att ni skulle vilja läsa även om allt är slut.